Vill du spela bättre dubbel i tennis och vinna fler poäng och matcher? Ja, då ska du se den här filmen som handlar om I-formation och Spanish formation. Hej och välkommen till Swedish Tennis School. Jag heter Peter Eimer. Först vill jag önska dig ett gott nytt år och jag hoppas att du får ett fantastiskt 2015. Nu ska vi gå över till lektionen och jag ska förflytta mig till min dator och så ska jag prata om I-formation och Spanish formation. I-formation och Spanish formation är två uppställningar i dubbel som är mycket bra att känna till och behärska. I-formation, som till exempel används ofta av bröderna Brian, ser ut så här ungefär, att servaren står nära mitten och volleyspelaren står också nära mitten på det här sättet. Man bildar alltså ett I. Man står bakom varann. Och det man vill ska hända, det är ju att det ska vara lättare att serva mot mitten på det här sättet och tvinga returtagaren att returnera från mitten och på så sätt inte få så bra vinklar för sin retur. Och då sätter man alltså sin egen volleyspelare i en bra position för att bryta in direkt på returen. Så en perfekt poäng med I-formation är en bra och kraftfull serv mot mitten som gör att volleyspelaren sen kan avgöra poängen ifall man inte har avgjort poängen redan med serven. En annan fördel med I-formation är också att returtagaren inte alltid vet vad nätspelaren ska göra. Så det är inte den här givna krossreturen utan man får vara lite mer alert som returtagare. Motvapnet mot I-formation är Spanish formation. Om man normalt sett spelar på det här sättet när man returnerar en mer classic formation, där returtagaren givetvis står nere vid baslinjen och nätspelaren har gått fram och kanske står i servrutan eller på servlinjen. Med I-formation så tvingar man den här nätspelaren bakåt för man vill inte ha en lätt måltavla här framme för volleyspelaren. Och när man står i Spanish formation så ska då den spelare som inte returnerar stå lite längre fram. Och det är därför att en spelare som inte returnerar ska vara lite mer alert på att täcka eventuellt korta bollar. För den spelare som returnerar är ju fullt upptagen med sin egen retur. Namnet Spanish Formation kommer från att spanjorerna när de försökte bli duktiga även i dubbel spelade först en traditionell dubbel där det krävs bra servar, bra volleyspel. Men de blev inte så framgångsrika. Så ganska snabbt insåg de sina styrkor som dubbelspelare. Och ett motdrag som spanjorerna gjorde var att backa ner till baslinjen när man returnerar. För att på så sätt kunna använda sina bra grundslag oftare och framförallt sina bra forehands på ett bättre sätt. Jag hoppas att du kan lite mer om I-formation och Spanish formation. Vill du se ännu mer om dubbel så har jag gjort en film som handlar om dubbelspelet framöver nät där jag ger dig 3 tips. Den här filmen kan du titta på genom att klicka på länken nedanför filmen. Vill du få fler såna här tips från oss på Swedish Tennis School så gilla oss på vår Facebook-sida och prenumerera på vår YouTube-kanal. Vi släpper 2 tips i veckan och vi gör det på tisdagar och torsdagar. Kommentera gärna och tala om vilka typer av tips du vill ha, vilka områden du är intresserad av. Så försöker vi göra filmer och svara på dina frågor. Och tills nästa gång, ha det bra!